Semifinalserien är igång och ni har 1-0 i matcher. Vad säger du, Manuel, om den inledande matchen? Vi gör ska säga, en avgörande treperiod. Vi får 3-2 målet och sen efter det tycker jag vi stänger ner den matchen väldigt bra. Och sätter två tomma kassen. Och sen i första och andra tycker jag är väldigt jämnt. Och det svänger lite och sådär. Så det var en kul match att spela. Och semifinal 2 spelas i Skandinavien där Frölunda är hemmastarka. Vad blir viktigt då? Ja, det blir väl defensivt till att börja med och ha den tryggheten och sen vara spetsiga framåt och ta vara på powerplay och sånt där och våga spela också. Och många mål här i match 1. Hur skönt känns det? Ja, det var skönt. Jag väntade lite på det. Jag har haft några lägen och missat dem, så det var jävligt kul att göra mål. Och nu även om det var tom kasse. Och nu är det dags att ladda om inför söndag. Ja, det stämmer. Så det är bara att vila och sen på ett söndag igen. Tack så mycket, Manuel. Tackar.